Gött. Ja, gött. Kortorienterat, vi befinner oss nu i Vi var Foppen, nere vid kartan här. Min avsikt är att vi ska framrycka initialt norrut, passera de öppna fälten, ta oss in i stora djupa skogen här norr om känns oss. jättedumt. Jag kan inte använda min Därefter kommer vi röra oss ner, följa vägar men inte gå på dem. Ta oss ner till Åsa 2. Windows-knappen funkar inte. Där kan vi tillpassa utrustning, fördela Alltså, ännu mer. det är Filip kommer då framrycka, upprätta observationsplats Finals. längs skogskanten Ja, där. jag menar Windows är ju så vågigt nu. Spaningsfråga, använder fienden sig av vägen? Jag kan säga Ni att kommer hålla den vi observationen siktar i ju mot en Pretoria. halvtimme från det att vi kommer fram dit. Ja, den Övriga planen plutonen kommer röra sig runt, det var det som försöka hitta en lämplig övergång längs med vägen, ta oss över till området vid Åsa 1, den skogen här. I den ska vi upprätta två platser och försöka få jag vet spaning inte om jag på tänker de bara två in att han har ritat. viadukterna där. Ska du ha Pepsi Svettmos? Man kan inte använda det. Även Filip, försök se om fienden har tillgång till något tyngre fordon, typ lastbilar eller ja, bepansrade Jag eller kommenterar det så här nej, kallt. obepansrade men Så lättare kallt är det. terrängbilar. Jag ska kolla om de använder vägen och om de har större fordon. Yes. En sista utväg då är om vi inte lyckas på något vettigt sätt eller om de är för tungt beväpnade. Befäst de här, då ska vi försöka slå ut en lastbil, lasta på den med sprängmedel och typ köra in och placera den under någon av vägdukterna. Sätta timer på den så att vi, ja, det blir någon jävla Thunderun-variant i sådana fall. Men det är plan B. Så efter en halvtimme ska jag Då ansluta får till man er igen, eller? jajamän, då följer du våra fotspår, tar oss över återsamling Då Åsa 1. måste man prata kontinuitet till mig. Ja, återsamling mot oss, ja. Mot alla gömma Då borde vi ha spana av men kan både prata från med dig distans och också. eventuellt även skicka fram något stridspar för att kika hur det ser ut närmare på bägge Ja, platserna. nu sitter de och funderar. Därefter återgå, Självklart. befinna sig Åsa 1. De tiderna jag satt ut här gäller när vi Åsa, det är efter första stridskontakt. Så när jag Okej. smäller på, då Okay. Åsa 1 gäller i 15 minuter. Därefter, alla på den platsen kommer lämna och röra sig till Åsa 2. Samma där. Ganska många vambablommor. Den gäller i 2 timmar. Tillbaks till Åsa 3 därefter. Drar vi oss ur efter 12 timmar. Hur länge lär sig spänna fast? Jag menar, du vet, 10 stycken totalt. Det är ju ungefär lika långt Ska jag se. Vilken väg kommer ni ta mot Åsa 1? Via dungarna eller? Ja. Vi får se hur det ser ut, men eventuellt via dungarna, beror Bästa på, planen. finns det folk i bebyggelsen så kanske det är säkrare att Vad typ tänker framrycka de? genom ett dike över någon av åkrarna. Det Nej, vem tänker de får vi skicka se först? där helt Jag enkelt. blir underrättad i vilket fall som helst. Ja, det Men märker man. som sagt, vi framrycker i Jag tror samlad att de pluton har fram till Åsa 2. Jag tror finnarna har sagt att de har gått in under ny Och plan. därefter lite Det mer här är ju planen. lösgående. Om ni vet vad jag menar. Är det gamla namn? Där framme Det är därför de då kommer. Det är därför de bemannar kommer Gustav att komma. OP1. Som växte i 15 Erik minuter och bemannar var OP2. land under första världskriget. Det är därför britterna har ju Jag blivit kommer av med befinna sina mig militära. någonstans i anslutning till Åsa 1, Nej, inte de som alternativt Gustav sa. röra mig Nej, mellan menar det gamla OP1 och Poppy. 2. Poppy blev ett nytt Det får namn. vi se. Om du kollar upp The Poppy. Alltså The Milk of the Poppy pratade om tidigare, till exempel Game of Thrones. Frågor? Och det är för att det var innan de Patruller Nej. längs med järnvägen. Fucking shit. Helvete. Helvete. Ja, vi utgår nu. Ja. Jajamän. Jajamän, vi utgår på studs. Erik, jag har tagit Vilken ordning tror du? kompass riktning Jag är som i kloss bara. 45. Erik, 45. Ja, vi ska norröver. Ja. Nordöst. Norröver, ja, okej. 45. Ja, ni tar täten just då. Ja. Ska Helberg och Norrberg vara typ gul då, eller? Ska vi ha gul och blå? Du inser att det är AI, va? Är rätt klart. Nej, fan, din jag hostar dig, by the way. Tror jag.
Det första gången jag såg det att det sker automatiskt och inte manuellt längre. Jag behöver inte skriva in host. Alltså, vi ska upp i till skogsbrynet här. Hitta lämplig övergångsplats för att komma upp i skogen nordost om det var en position. Därefter i, ja, som pluton i princip, knalla till Åsa 2. Lämna Filip vid Åsa 2. De spanar mot vägen. Övriga gäng springer upp norröver för att titta efter en övergång. Okej, okay. Jättebra. Jag ska försöka komma ihåg det så fort man kan ta upp kartan. Jag halt en bit in från skogsbrynet när jag hittar några lagom eldställning och spana över. Jaha, okej. Okay. Ja, ta en chans att titta på kartan och göra lite medvetna om var alla punkter ligger. Kan du kolla kartan åt mig också? Tiderna på Åsa gäller efter första stridskontakt, som jag är medveten om. Vart fan är vi just nu då? Vänta, så du säger alltså att ifall vi får... Vi står... Vi står på tre, va? Nej, vi står på... Kalle 0-10. Vi ska till observationsplats 3, Åsa 2. Men det blir först därefter. Jaha, vi är där nere. 027-055. Ja. Vi ser var Totte tog vägen. Vi kan ju springa bara mellan här. Ska vi ta och löpa? Jag har ju en udde norr över här. Mm. Vi bara ta den och hoppa mellan Skarsen, det känns tror rimligt. Ja. Ni tar fram tillställningar den där skickar vi över. Ja. Så vi har understödjande grupperna. Check. Ska vi bara hitta min andra två? Så tar jag löpar sen. Ja. Kan vi inte bara ta diket? Vi ser Forrer Metro. Var ligger ni någonstans där? Vi ska springa norröver. Direkt norr. Som, ja, vänta. Kom tight så kan jag peka lite på kartan. Vi står ja, ungefär här, Gustav Kalle 0-10 markör. Vi ska ta oss upp i udden. Understödja de andra grupperna när de kliver över till mittersta. Och därefter bortredungen här. Några frågor på det? Förutom, det fanns ju hus där borta. Ja, de förhoppningsvis är vi skild från dem. I luften. Frågor. Var det någon mer, menar jag? Nej, inga mer. Nej, okej, coolt. Då tar vi och lappar. Så, efter mig, framåt. Totte. Visuell helikopter i luften, sydöst. Ja, så är vi enligt om det. Ja, Gustav Kalle på gången. Men den är i luften, så vi får vara försiktiga. Ska vi in från skogsbrynet en bit? Ja, Erik, till mig. Vi tackar på Gustav. Mm, varför växer det knark över hela nämla skogen? Jag tackar på Filip, okej, tack. Och så tror jag skulle kunna plocka några av de här blommorna för morfin. Tror inte det, va? Du tror inte jag skulle göra morfin av det, eller? Det räcker jättebra med fentanylklubbor. Morfinstick. Från de där, alltså, den lilla morfinen som du kan göra av dem här, så tror jag inte det skulle vara jävligt, så jävla bra, tyvärr. Jag litar inte direkt på det i kemiköket, om man säger så. Metro? Ja? Jag har en medicinsk utbildning. Alltså, om du har gjort knack förut, då kanske, men alltså... Det är inte sagt att det är okej. Just nu, jag är fältskär, alltså har jag gått en medicinsk utbildning. Alltså kan vi alla anta att jag vet hur man gör fucking heroin. Det är inte så jävla svårt. Du torkar blomman, du hackar blomman, du slår den, du hackar den. Du behöver lite syra och så har du till och med morfin. Nej, inte morfin, det blir kokain. Va? Det där är något helt annat, docker du. Tack. Nej,
Cuba Libres men förändra ett par Cuba Libres. Jag vill se. Kan jag smyga framåt på huvud så vi hittar någon vettig eldställning. Gör du det? Vi väntar här. Rop om du tar skada. Vi ser. Gustav, Kalle, långsamt och försiktigt och hukat ska vi springa framåt 100 meter till. Skott österut. Jajamän, det är finnarna. Så ni har koll på det. Om ni blir skjutna, försök ge bandage på er först och så kan jag försöka korrigera efteråt. Jag har däremot ingen skalpell med mig. Då ska vi se, här borde vara så långt fram vi kan ta oss utan problem. Så eldställningar här, riktning nordöst. Försök täcka in så mycket som möjligt från, vad blir det, rakt norr till rakt öst. Vi kallar halt, vi har 60 försvar så länge. Ja, nordost. Till. Försvar sydöst. Vart vi jättetar, ja. Ja, det är en udde. Det är helt okej att det är en udde. Mm. Det är helt okej. Det är dit vi ska. Den udden. Vi har en jag liten tar bit på en gång. Du menar dungen här rakt framför oss? Ja, dungen. Där borta. Ja. Det är dit vi ska ha folk. Vi står och... Men vi skulle kunna ta oss dit. Vi ska kvarstanna här och understödja övriga plutons. Ja, då. Ja, övriga gruppers jag framryckning på platsen dit. Jaha, okej. Okay. Vilka var det som svek vår grupp då? Edberg i Nordberg. Hur ser det ut där bara? Det är öppet som fan, men du verkar ju ha dike. Vänta, ska vi se hur det går. Alltså, du har ju dike mellan i alla fall. Förhoppningsvis så går, om man går, var står vi nu? Typ här. Om man istället för att, ja det kanske går rakt på här. Norr över och sen bara rakt ner i diket. Annars är väl alternativet smyga ner här borta någonstans och sen gå. Ja, man verkar kunna följa diket ganska nära oss. Vi har några byggnaderna rakt norrut också. Kan vi inte se något där? Alternativt, ja fan. Det är nästan bättre att följa diket upp till den här och ta den vägen upp. Det diket kan vara täta rörelse kan vara bättre. Då slipper man komma närheten av bebyggelsen. Ja, men har vi byggnaderna? Ja, men vi ser ganska bra härifrån. Ja. Nicky. Ja. Fortsätt ligga ner dock, hur? Yeah. Syns ganska bra som... Även om det står bredvid en sten. Kort orientering, vi befinner oss... Jo, men det var bara jag som ville titta över stenen. Ja, här någonstans Gustav ligger älskar. Glömde jag bort att lägga mig ner igen. Ja. Ska vi se här... Jag vill att Filip... framrycker. Jag är bara glad att ingen har kontrollerat min vattenflaska på innehållet. Tås upp till vikskanten här. Håller fältet ditåt. Erik, ni följer på. Vänta. Eller två minuter kanske. Sen följer efter. Vik av diket upp här. Tar till den här skogsdelen. Håller observationen upp fältet också. Skickar fram ett stridsspår och kollar av här. Så ni är säkra det här. Därefter kommer Gustav följa upp det på skolan. Uppfattat. Ja, uppfattat. Så Filip, ni kan utgå nu. Erik väntar ett par minuter. Ja. Filip kallar på mig. Fråga ställningen. Filip, kallar på dig. Orientering.
Jag tror bara börja dit. Borde vara rakt nedanför. Ja, jag ser det. Höjden. Hej då, Monkey King. Kul att känna dig. Ser ni min bygg? Vi ska röra oss längs med det här diket. När vi når fram till den här dungen ska vi vika av norrut. Och röra oss upp till Philips nästa position som kommer vara här. Vi ska därefter röra oss längs med det här diket österut. Ta den här dungen. Säkra ut mot fältet och skicka upp ett par som kollar vägen. Se så att det är allt lugnt där. Vi ska korsa därefter. Slut. Frågor? Vi är i den här dungen. Och sen hit. Ja. Bra, då utgår vi. Har alla skrivit sina testamenten förresten? Erik rör sig. Det är lite framför er. Vi borde se när de är framme typ borta vid jakttornet där någonstans. Mm, precis. Så där de glor dit. Vadå, ska de till jakttornet nordöst? Ja. Utmärkt på precis. Kartan. Där de måste ha. Känns som jakttornet är väl i hitre sidan där de typ där någonstans. Ja, det borde de ska se. Ja, de ska pipa dem för. Men när ni ser dem börja komma fram där, då kan ni följa med framåt, se till Filip där framme i skogsdungen här till vänster, så att de sist håller kran. Ja, just det, vi tar den sätta svängen. Mm. Ja, nej, då är det bara att fortsätta ligga och glo i princip. Men det är, jo, jakttornet är de är inte på hörnet i den södra eller sydvästra udden på det här skogspartiet, så är det precis bortom. Alltså. Vad är min range inställd på? Tiotusen meter, eller om det är fot. Är det fot eller meter som inställningen är lagt på? Någon som har koll på det? Trafikinställningen, är det meter eller fot? Meter. Så jag tror fan inte det är någon här alltså. Nej, det är lite det poängen är med att vi är just här. Vill inte hitta någon. Jag tror det här är bara påhitt från Jimmy Åkesson. Ryssarna har inte kommit. Allt Sverige. Det är bara en spor för att bli av, försöka få mer röster. Det är tur att man har råkat vara här tidigare på fiskesemester, som man lite koll på området. Där är rysk. Yes, rysk attackflyg. Den verkar ha tomma balkar. Ja, den var tom. Den bedriver nog bara spaning. Men den är på väg mot Kiruna. Ja. Är
Är det någon som har koll på hur regeringen flyr eventuellt om Ryssland kommer? Är det att de åker till Norge? Blir kvar inom landet. Problem. Det är så. För, eller har det i nutid för det ledningsplatser inom landet. Kungahus eller andra drar utomlands. Ja. Det är eller de lär väl redan vara där för mest de lär på solsemester någonstans. Bättra på strålningsskadorna. På annan ort. Ja, nu ser vi dem där i skogskanten. Du kan utgå till. Vilken tänker du den rakt fram? Alldeles till vänster om... Ja, där, kolla. Jättebra. Så, Gustav Kalle, följ mig framåt. Är det nordost eller? Jajamän, men det gör ingenting, för vi ska springa. Jättebra. Halka inte nu. Inga stukningar. Jag har fyra på gång. Lite mer utspacing kanske. Så. Så. Nej, men jag tänker att... Fick man smyga lite. Om ryssen nu skulle invadera på riktigt. Jag menar, USA kan väl inte tillåta att ryssen lägger beslag på vårt uranium. Men problemet blir att om USA då stoppar Ryssland så kommer det vara krig om Sverige. I Sverige. Mellan Ryssland och USA. Vilket gör att... Vi ser hur fan går den här då. Då är vi i kanten här, ska vi fram och sen vänster, check. Se hur den här gick. Vart är Gustav Kalle vägen? De gick vilse i dikerna. Ja, precis så just nu faktiskt. Men vi ska ju norrut, inte... Ja, det är just där jag letar efter. Jaha, vi gick 10 meter för långt. Den syntes inte bakåt och så ska vi svänga här istället. Om jag får komma loss från busken. Så. Ja, hej Totte. Dra upp, jag hittade Totte. Vad bra. Tänk på det här är ett snokområde. Så ser ni en orm så är det ingen farligt. Det är bara en hederlig snok. Nej, jag behöver inte skjuta ormar, det är inga huggormar. Blir ni biten av en huggorm så säg till. Du kommer inte dö av det, men vi måste lägga benet i högt. Se här. Ja, vi får fortsätta här. Om ni trampar en vattenpöl sen när vi har landning, försök att bita strumpor och häng dem runt halsen. Halli hallå, ni är sist nu. Gustav löper förbi. Och eventuella skavsår, försök sätta tejp över såren, helst med en bit papper mot själva såret. Byt tejpen ofta, speciellt om ni använder gaffatejp eller liknande starkt, för det kan till slut börja fästa i huden. Vilket gör när ni drar bort det så drar ni bort yttre hudlagret och gör saken värre. Trubb, de frågar efter dig. Trubb. Då ropar vi bakåt, jajamän. Jag vill se hur långt bak kan de bara håll till här vid granarna typ. Ja, vi gick fel. Det borde ju inte alls vara fel. Va? Ni springer nordväst, ni ska nordväst. Springer nordväst. Nej, ni ska nordväst istället. Vad har, aha, då ska vi... Hörrni boys, vi löper fel igen tydligen. Med jävla dikerna, konstig, konstig. Nej. Hörrni, vi ska... De har gjort om magnetfältet där, vi ska bakåt en bit tydligen. Verkar som att dikerna inte riktigt stämmer överens med hur de är ritade. Höjdmässigt. Eller höjdkurvan. Då ska vi se, vad har... Okej. Då hoppas vi att det inte är... Ja, nej men självklart så blir det ju så.
Ja, precis när jag öppnar kartan och springer förbi så är det ju solklart att det gick. Så det handlar ju rätt. Det här med diken som inte är djupa nog för att se ut som diken. Om ni blir skadade en bit ifrån, försök ändra era lagfärg som indikation att ni viftar väldigt ordentligt. Så jag ser att någon byter färg typ gul att ni är nere. Fuck it, jag är inte farmor, vilket är en jättekänd konventare, om det är någon här som är i cosplay-konventsfasen. Jag är ju varken Maru eller farmor, så att... Japan-populär kulturistiska konvent, om jag får be. Oh, vänta! Trubb, kan vi stanna? Något spel på rea? Det får du ta sen då. Förlåt, jag menar, vad är det du snackar om? Det här låter som magi. Ja, just betyder det. Inte Steam ånga? Steam fanns för 90. Ja, plus typ 12 år. Nej, just det var bara en launch för CS, va? Nej, det kom typ 2006. CS är mycket yngre än 90. Ja, det är det alltså? Nej, ja. CS spelade jag i högstadiet. Ska vi se vad vi har. Där har vi egna. Fortsätter vi framåt en bit. Hallå, vad har ni i elställningar nu? Eller står ni bara och gosar i terrängen? Vi står och väntar på er i stort sett. Vi har hållit koll. Okay. Jag har en grupp som är borta, spanar vägen. De har inte kommit tillbaks, vilket betyder att de inte har haft något att rapportera. Så att vi kan sammanstråla med dem och se om de har hittat en bra plats att korsa på. Okej, övriga borde komma bakom oss. Erik, du kan dra fram och det är resten av din grupp. Japp. Okej, Gustav, vi kan sitta still en liten stund. Till. Ja, Filip, vi kan ställa oss här borta så vi inte står alldeles för krampade. Sitta gullar under stenen. Ska vi se, vi borde stå och... Ja, precis i skogsbrynet där. Yes. Då tror jag, nu sitter vi. Ja, då ska vi upp mer nordord. Öst igen sen. Metro. Jag har kommit ihåg på, slagit på radion nu när den är över halv. Jag är faktiskt på hela tiden, men trycka på knappen är farligt. Jag lägger mig på en annan kanal mens när jag inte har passning. Ja, det är kolla, kan det just mig att man kan slå av radion helt faktiskt. Ja, det går ju här också. Oh, ja. Nej, vänta, den startar inte. Nej, det går att sänka volymen till. Nej, men det är ju en bra idé att ha. Byta kanal, ja. Det var så lätt, yes. Ja, ja, ska vi se. Vi kan nog slå följe på Erik på en gång. Ja, jag går precis. Så har du har Filip vänster om. Men jag tar och lappar iväg med mina öster utom. Gustav, Kansi, Kansi. Men du började tänka på hastigheten lite. I den där hastigheten så kommer du utarbetad så vi inte har så mycket vatten med oss. Då blir du uttorkad. Det märker du länge om du dricker men inte behöver gå på toa. Då bör du dricka mycket mer vatten. För då svettas du ut mer än vad du får i dig. Vilket kommer leda ut uttorkning. Även om inte det sker på en dag så kommer du... Höger på kullen. Egna. Eller minst om 2 dagar. Nippan jag kör. Gustav, eldställningar vid björken, riktning nordöst. Kan alla stå vid den björken? Nej, det är inte det. Vad eldställningar vid björken betyder, Rockero. Lös problemet. Jag samverkar med Utsema. Ja, på dasset. Ja. Men när du inte har med passningsminuterna, då hoppar vi på en annan kanal så... Jag tror inte sända på det här vad den här då. Ja, Nick har något att rapportera. Eller han borta också? Nej, Nick är här och examen är här. Det är bara Nick Insanity som är. Ja, ni har inte sett någonting här. Så nej. Nej, we don't nej. Då övertar Nick hön. Vi får se. Gustav är precis bakom dig.
Filip på där. Då Todd, Patton och Gustav fortsatt upp längs Norrvik av typ innan den lilla innan bulan, yes. Gustav, Kalle på mig. Kalla Gustav till mig. Nu då? Då, vi kommer springa rakt norröver i princip och bara leka var patrull. Så följ på mig, så tar vi och löper iväg. Fan, jag trodde vi var understörspatrullen. Ja, men inte nu. Fordon. Vadå fordon? In vänster. Ah, vad fan var det där? Kör vi först. Nej men... Jo, fordon kommer på vägen, låt. Ja, hitta skyl om inte skydd finns. Helvete vad snabbt de kör. Jeep. Ja, vad säger du? Det lät det som. Jag vet inte, jag vet bara att man kort nog för Jeep. Jag hade ingen, jag hade trodde bara en kort stund. Yes, vi ligger kvar 30 sekunder till, sen så fortsätter vi i framryckningen. Vi ska bara 50 meter framåt till. Så när den är på 10 eller? Gustav. Ja, Gustav, här kom. Stridspaus 2 minuter, se om den vänder och kommer tillbaks. Därefter fortsätter vi i framryckningen. Okej, okay. Så ja, vi håller 2 minuter till. Från nu? Nej, klockan är 1.37 ungefär. Om du vill vara exakt. Okej, okay, ja. Jag har uppe klockan, vi har en klocka. Den är synkad. Jag är för full för att göra det här på känsla. Vad? Inget, inget. Mina Cuba Libres är nog på 0,4 liter. Cuba Libres är ölglas. Som ett proffs. Trubb? Ja? Vänligen, gå inte igenom mina vattenflaskor. Okej. Det är väldigt mycket vatten i dem. Det är bara vatten. Det är inget annat än vatten. Det är Koskakorven du har lite lånat från lokalbefolkningen. Det skulle jag väl aldrig göra. Vad heter kocken i Kockis, va? Jag tänker efter. I 87an. Eller 94an. Har ingen om. Trubb, har du koll på den? Inte den blekaste. Ska jag säga som min polare Wikipedia? Får du vara lite kvick? Vi ska röra på oss om halv minut ungefär. Sjuan. Mm, Kockis heter han. Det är Kocken i 87an. Yes. Okej, okay, nu har det gått cirkus 2 minuter, så Gustav, följ mig. Vi fortsätter framåt. Oopsie-daisy. Det där gjorde lite små ont. Aj. Ja, jag sätter tonicke. Jag är skadad. Same. Hela du själva kom till mig sen. Jag vill bandagera mig själv först. Fan, har vi gått då? Vadå, är det någon som kastade en granat eller var det minering vi hittade? Det exploderade där borta, så jag tror det var en granat. Det exploderade vid Filip. Ja. Var är Totte? Där är Totte. Ja, ja, jag bara ser honom. Ja, Filip är där. Jag är tillbaks. Filip, jag vet inte var det var. Jag tror någon råkade kasta en granat eller någonting. Ja, det känns som det. Vi behöver nog sticka ganska snart nu. Ja, precis. Nu börjar det bli bråttom. Måste vi röra oss. Korsa vägen snarast. Ja. Ja, Nocker, är du hela ren? Jag vet inte fan vad som händer, jag har ingen jävla FPS längre. Nej, okej, okay. Är du hela ren? Jag är helt, jag är bara damage, men jag är okay. Okej, Forer Metro upp, jättebra. Ja, vi måste röra oss. Det är skitsamma, upp och spring och så tar du rygg på mig. Vi måste ta oss härifrån.
Där har vi alla fyra med, jättebra. Gustav fortsätter framåt. Då vart det ögon och öron öppna. Vi tar oss fram till vägen. Spanar bägge riktningar. Det här har ju... Oops, det är se. Okej, gör så här. Metro, forrer. Eldställning vid stenarna. Håll koll norrut. Eller nordväst eller blir. Stocker du? Nej, okej, du laggar runt en hel del. Ja, vi kan sitta klar. Ja. Vad sa du? Totte. Ja. Erik är här. Erik korsar vägen. Ja, korsar snarast. Ska vi se till att du har klart bakom. Ja. Okej, okay, min... Har ni flankskydde nu? Ja, vi håller flank norrut. Ekstranden håll norr, resten passerar. Fucking Avast började göra en jävla antivirusökning. Är det Totte här någonstans? Totte där borta. Det fick jag. Ja, din höger. Jag passerar. Där borta är din chef, Adam. Gustav håller fortfarande norr, så vi håller nordöst och sydöst. Är vår chef här? Erik kompletterar vägen, ni följer. Ja, Filip. Vi rör oss en bit längre in här i dörren. Filip, följer efter den vägen. Så min hårddisk är nu på 100%. Det är nice. Intressant. Ja, jävligt intressant. För det här har aldrig hänt. Att... Ja, ni är sist. Ja, Gustav sist. Vi får se hur det går. Ja, precis. Ska jag vakta att Totte kommer över. Ja. Vi tar oss över vägen. Så, följ på mig med. Österut tills vi får ögonkontakt med den här vägen. Följ den 100 meter in i skogen typ. Bara stanna upp en sekund, ska vi se vad vi gör härnäst. Okej, explosion till vi kommer till fyrvägskorset och därefter följer vägen syd. Ja, typ. Ja. Och blir led då vägen, inte på vägen. Ja. Jag såg inte, jag hörde. Ja, Erik, på mig framåt. Ja. Mer intresserad av om det är någonting som Filip syns. Efter just... Nå, vänta. Filip. Vi kan ta kön om det är så. Ja, ni i mitten, ni som bär tynga grejer så att ni okay. Styr upp tempo ja. Lite. Gustav, följ på mig. Ja. Alla hörde vad Totte sa. Ja, mitt är kön. Se om Docker kommer med virus. Oj, vad obehagligt att vara här. Jesus. Se, vi håller oss lite vänster från framförvarande. Sa de något om linor? Gissningsvis handgranatkast. Jag tänker nu på stigen. Mycket någonting, det är bara att den har startat 8 miljoner service. Se, kan jag göra halt här? Bara gör en liten igelkott framför varandra grupp och stanna bortom för krönet, precis. Se hur han gör. Ja, Gustav, vi tar och följer på. Och framåt efter mig. Ja, jag tog ett träff, men bandagerade när jag ska komma till så var det.
Precis, egen framförvarande grupp är några hundratal meter åt öst nu. Höger om, eller ja, mitt mellan björkarna vi går igenom nu. Så att de andra ser vad vi går. Ja, men kolla. Jättebra. Okej, skottlossning framför sydöst. Ja, det är precis där jag öppnar käften för bakåt. Men spårljus gick efter det. Jajamän, vi har egen grupp framför oss. Vi sätter oss vid bumlingen här. Avvaktar att det kommer upp egna. Bumlingen, jag undrar vad jag tänkte på för sten. Ja, trädet här. Jag vill se, där är Totte. Jag antar att du har det eldgivningen från sidost. Jag tabbar ut och se vad som händer. Ja. Ge mig en sekund. Nu ska vi se vilka som är bara... Erik är framför, bara bortom krönet, precis som kan ha bättre bild av det. Nu kan jag höra, för nu har jag tappat in i Teamspeak. Ja, vi sitter kvar en stund då. Tjena gubbar, Totte. Ja. Vi hade skottlossning med ströskott som kom rakt över den här vägen sydöst. Så nu vill jag hellre korsa fyrvägskorset och gå på insidan av vägen ner söderut. Vi måste korsa mera vägar, men vi slipper en KSP i ansiktet. Jajamän, jag har så mycket ramminne så jag kan se, alltså när jag går in i Teamspeak så kan jag funka Teamspeak, när jag går in i Arma 3 så funkar Arma 3. Men ja, vi fortsätter nordöst alltså. Ja, precis, vi hoppar över vägen här och kommer gå någonstans där. Vi ser, vi borde sitta här någonstans, känns det som. Ja, får vi, ja. Ja, notera Filip. Ja. Vi kommer inte gå över vägen här framme, utan det blir... nordast istället. Ja, vi har korset. Ryssar i fyrvägskorset, ryssar i fyrvägskorset, vi backar och roterar. Ryssar fyrvägskors. In i skogen nordväst och så roterar vi uppåt en bit. Slipper vi dem. Ni har fortsatt hålla tät. Ja. Vi håller fortsatt kalla. Okej, Erik till mig. Har du mer info på vår styrka, fordon? Jag såg en hel grupp, jag såg för att typ en 5 stycken huvudbakad LPG på ryggen. Ja, taget. Ja, vi roterar uppåt nordväst en bit och därefter korsar Augusta, vi blir mitt grupp igen. Vänta på att de löper iväg. Vi är om några hundra meter så följer vi på. Kan det vara fina de skjuter mot nu? Det låter som nedslagen där lite längre bort, men... Socker, är du redo? Ja, jag är med. Ja, jättebra. Jag följer på. Gruppstorlek i fyrvägskorset. Gustav löper bortåt efter Erik nu. Ja. Det där är så jävla trist. Grafiken är perfekt. Nya kurser funkar asbra. Men det är... Vi bara tar oss runt den här bulan först. Nej, den var här fram. Okej. Ja, då gick vi i rätt riktning. Vi brand sydöst. Skulle kunna vara finnar som har smält någonting. Oj, hus. Nord. Ja, jag ser dem. Lubbig alltså. Jaha, kolla den vägen. Vi tar fram till stenarna och täcker Erik när de skriver över. Du kan sätta GRG:n nordväst. Jag vill se. Och gud, tar vi här där. Vad du? Bra. Låga ställningar. Oj, vad jag inte ska stå där. Vi sitter och håller koll, no problem. Vi ser, docker du? Ja, du ligger där. Du kan ligga kvar. Jag tar och kollar sydöst då. Är det fyrvärldskostnadssmäll eller vad tror du? Ja, det känns som det.
Vi ser det öst. Eller vad blir det här? Syd. Ja, det borde ju typ vara fyrvägskorset. Och det där är från fyrvägskorset. Ja, precis. Så frågan är om det är någon som har smält någonting som körde i anslutning till det. Eller om det är så att någon kastar en raket på någonting som var där. Ja. De är nog upptagen åt andra håll i alla fall, så det gynnar ju oss. Ja, precis. Det är en bit bra omfattning. Ska vi se alla andra över? Ja, Filip har gått över nu också, så ni är kön. Tar vi och gräver också. Så... Gustav, vi tar och väntar på att Totte tar sig över därefter, så följer vi honom och skuttar över vägen. Det som är söderöver bör vara upptagen med annan skit. Docker, nu får du släppa datapillet och komma efter, så tar vi oss över. Så, efter mig och bara alla. Har du dock jättebra. Ja, ni har två grabbar på andra sidan. Så, alla är över. Ja. Ska vi se. Ja, då är frågan, vilken riktning sprang Erik iväg? Erik är uppe där uppe på kullen, va? Eka igen, är du snäll? Där, okej. Cool. Gustav, följ med. Filip. Vi följer Gustav. Ska vi se, det var du. Hej, Gustav Halt här, bara sitta och gosa med stenarna en stund. Tycker ni det låter bra? Vi har egen trupp bakom. Ja, klart. Ja, vi fortsätter framåt. Så, följ med Gustav. Justerande folk är bakom dig. Det var... Ta och jogga runt hukat om ni inte redan gör det. Jag upptäckte att jag inte gjorde det. Helikopter mellan träden sydöst. Var inte nå buskars. Ja, flyger i skydd, boys. Vi rostar. Ser du om det skickas snöre ner den? Ja, fortsätt tömma låga ställningar. Se fram emot låga ställningar. Gustav, vi fortsätter framåt. Erik har också framåt. Vi följer på. Jag ser den inte just nu. Kvickt som fan över vägen nu. Kort där. Okej, nu verkar jo, men jag ser stjärtroten. Jag tror inte han ser oss för att det är träd i vägen. Nej, fortsätt bara. Bra. Vi fortsätter. Så ta temporära ställningar nordöst nu. Helvete. Och Erik springer iväg. En helikopter sydöst, grabbar. Ja, vi... Därför vi tittar åt andra hållet. 2000 och så skriver jag 2000. Helikopter precis bakom. Okej, jag ligger på jämna 30 nu. Då ber vi fan alla skudarna. Flygare, skydd, samtliga.
Det finns inte en chans att den inte såg oss. Det är en såg oss definitivt. Ja. Så Gustav, följ mig framåt. Erik. Filip, följ mig framåt. Erik, följ fortsätter ett terrängavsnitt framåt nu, Totte bara. Ja, Totte. Härifrån ämnen med röra en bit oss, därefter sydöst, sen riktigt syd. Vi ser, ja, okej, vi fick med oss 2 av 4, oh well. Gockerö har väl fortfarande problem. Ja, jag hörde något. Ja, jättebra. Bara sitter kvar här, väntar på att Erik fortsätter, men det blir dumt att sitta kvar i vägen om den där är i luften. Trubb, jag har inte ett enda jävla virus. Jättebra. Vi sitter här en bit in från skogen tills Erik har tagit sig framåt, därefter följer vi på. Jag bara om att vi inte vill sitta vid vägen. Trubb, den har bra, by the way. Ja, det är det. Den såg förmodligen oss. Metroforrare, hur mycket GRG grunkar har ni? Och vad? 2 pansarspräng, en vanlig spräng. 2 pansar, en vanlig. Jag har en PSK 86. Eller ja, men den är knepig att skjuta där. Jag tänker inte skjuta den. Jag tänker ge den till någon som kan skjuta den. Nej, det är bara att vi behöver veta vad vi har. Men 2 pansarspräng, en spräng. Okej. Eller vad hade du i pipen? Ska vi se om jag kan. Jag tog en från Metro. Ja, då borde du ha en spräng i bussen alltså. Ja, nej, men okej, great. Så Totte, om du inte överhörde, 2 vardera av pansarspräng och vanlig spräng. Ja, vad bär ni laddat när det är spräng? Det borde vara laddat spräng, ja. Nej, men jag skjuter, jag kan inte träffa med den. Den där väljer. Har du plats för en larger? Jag kan ta. Ja, varsågod. Metro, jag kan, det är nog bättre att jag greppar dem åt vägen lite. Jo. Kör. Nästan 22. Jag har 20. Jag har 21, Metro, sa du. Då är det nog bättre att du tar den, för jag väger 26 med. Nej, den där väger 28. Ja, jag var nog antagligen tyngst då. Vi ska vikta om röret, det väger för lite. Men då är vi redo att följa efter. Så vi tar och springer österut då. Nej, ni har mår alla bra i alla fall. Om det är någon som undrar det. Jajamän. Jajaja. Alla, jag har inte kollat mätt röran, för man står inte still. Nej, jag mår helt okej. Okay. Ja, du mår okej. Okay. Jag blev... Jag blev inte träffad av splitter när handgranaten gick av. Jag tog 3 i huvudet och 2 i vardera ben. Bra. Jävlar. Oj, ska vi se. Gör halt lite, man ska se vad fan flopterna är. Ja, jag tänkte vara helikoptern. Ja. Jag har egna framme på kullen där. Där borta. Ja, men då tar vi och rör oss dit uppe. Det vart är fortsatt hukspringande alltså. Du har varit medic advance några gånger, va? Va? Ja. Allting som jag behöver veta står väl i den här lilla gubbikonen till vänster? Ja. Ordningen är sätt tourniquet, stoppa blödningar på saker som inte kan sättas tourniquet. Därefter. Ja, det har jag koll på. Jag tänkte, men om det står inte att man någon har förlorat blod, då har de inte förlorat blod. Allvarligt. Nej, det står uttryckligen att man behöver blod. Det var det jag tänkte, att det står i rutan liksom. Fan, min Cuba Libre börjar ta slut. Men med tanke på hur min dator var så ska jag nog ge fan ut han till. Se, jag har en väg till. Då är frågan, vi hade ju egna som var på kullen. Vi har egna sidor, söder om oss. Eka. Ja, borta är de. Ja, där, ja men kolla, jag tyckte väl. Då tar vi och går dit och stället får sitta här. Väl på. Följer den helikoptern efter oss? Ja, det gör den. Då måste ni ju veta vart fan vi är. Ja, och rapporterar inte alla. Där. Ta stå upp och löpa på igen.
Man har väl vet att det är här, varför skjuter vi inte bara ner då? För att vi inte har avstånd på... Oh! Fordon! Skydd! Pansar färdiga. Se till att ha pansarsprängande. Jävlar, det var inte klart bakåt. Det löser sig. Lös ut striden först. Skjut, skjut. Det är ett skjutet. Det är sjukvårdsfordon i och för sig, men det är fan skitsamma. Så skjut om du kan. Eller nej, nej, nej. Eller parabryt. Och forrer ska... Ja, jag löser bakforrer då. Ja, kan vi ta oss ner bakom kullen? Jajamän, helikopter ovanför oss. Helvete, ja, jag sköt inte forrer i alla fall tror jag. Men jag tror han blödde ut tyvärr. Yes, han är död. Jag plockar upp GG. Ja. Du får ta pansarskottet. Jag tar pansarskottet. Vi greppar lite. Right arm in pain. Vi behöver väl sticka ganska snart, känner jag. Jajamän. Fy fan. Kastar du är helt okej. Trubb. Så, vi tar och löper. Nej, helikoptern kommer igen. Ja, vi löper. Det är skitsamma. Fortsätt österut bara, fort som fan. Österut. Vad händer med pansarfordonet? Bekämpad med HE. Tror inte att det hade någon större effekt på den. Däremot så var det en sån här fin fint röst kors på den. Ja. Dock skyttar på vad jag kunde uppfatta. Det är väl lite skitsamma. Tappan är i forrar eller? Jajamän. Okej. Så att vi blev bekämpade av, eller från fordonet. Ja. Jag ska bara sätta om ett ben så jag kan springa. Transporten, alltså automatkanon på sig. Nej, men det satt skyttar på den såg det som. Ja. Någon sköt på oss i alla fall, så mycket vet jag. Ja. Blood pressure, så. Ja. Helikopter. Ja. Då så, är de sydöstra? Ja, yes. Stå still, jag vill kolla din body, blod och allting. Jag har ont i benet. Jättebra. 78 heart rate. Ja, men jag behöver plåster på mitt ben typ nu. På ditt ben? Ja. Ja, det är skitsamma. Då rök jag bakåt här, ska vi se. Vi tar och springer bara. Så, fortsätt sydöst fort som fan. Ja, ta ledning. Stanna när du känner dig säker så att fixa ditt högra ben. Det kanske var, det var ju bara lägg dig bakom stenen. Det var bara en skit som satt uppe på fordonet. Men... Ja, det kan ju vara fler. Vi fortsätter. Nej, det är på tok för nära. Vi ska hundratals meter bort, inte hundra. Det är en väg dessutom, vi korsar vägen. Det är två vägar. Tryck på bara, ska vi se om vi får... Oj, nu jävlar skulle vi ha passning. Vi är ensamma nu va? Jajamän, men vi har radion fortfarande. Vi ska fortsätta in i skogen. Metro, du ser de här... Ja, du har ett ljust träd ganska precis rakt fram. Ja. Dit bort ska vi. Fort som möjligt. Kanske. Se att vi kommer i skil här. Ja, här blir jättebra. Så, jag kan kolla norra över. Försök få... Ja, bild runt... Ja, precis, vi har egna bort... Eller? Vänta, fuck. Ska vi se här, så... mer... Där ja, där är, det är en ryss norra över. Ensam. Eller? Eller, det där, nej det är fan en finne. Men du kan ta bort din tourniquet nu. Ja, jag gör det. Han hade blåvit flagg på armen. Ja, då så. Ja, det där är bedömt en finne. Har du tagit morfin innan? Jag har inte tagit morfin innan. Ja, det är en finne. Får du en morfin nu? Yes. Se till om du behöver epi, om du har din egen blod. Jag checkar din puls. Då ska se, vi har... 74, du är good där. Pressure. Totte väst nordväst. Nej men. Eller väst nordväst. Ja.
Ja, jag, nu blinkar ingenting. Det här är fine. Ja, bra. I'm good. Då ska vi se. Vi har haft en finne borta. Nu ska vi se. Oj. Ja, jag fick fortfarande checka. Det är helt fine. Där var du. Precis. Skulle precis tillbaka till. Jag har sett en finne som har sitt terrängen här. Ja, jag har sett honom. Ja, men jättebra. Ryssar nära. Ja, jo. Det har vi... har vi märkt. Gotte, får jag kolla över dig? Vi måste... Har ni kontakt med resten av betonen? Nej. Nej. Då fortsätter vi mot Åsa 2. Kan jag bara få kolla ditt blodtryck först? Glöm inte passning nu, Totte. Nu är väl precis ja, fem nej, över. Ja, vi har precis varit slut på passningen. Ja, då bryter vi den. Skickar ut ett 77, spåk fortsätt. Över raden, men... Du är bra nog. Ja. Jag ser kompassriktning bedömt. Vi ser 140 grader. 140, yes. Det borde vara ganska rakt på. Vi kör högsta tempo och lämnar den här planen. Jag tar kön. Check. Vilken riktning ska vi? 140 grader sydost. Gott, bakom oss. Japp. Om det är finnarna som jobbar eller om det är någon annan. Förhoppningsvis är det finnarna, för då kommer vi inte... Åh jävlar, nu är vi flyger i skydd i busken bara. Det var lite sent att säga skydd, ah, ja. Ja, oh well, fortsätt på bara. Isa. Då vill vi komma av det här stråket så fort som möjligt också. Jag har ju en F-25 i luften så varför inte använda den. Ja, men eller. Det försvann Totte vid radioren. Det är bra. Följ på morgon dock. Någon som har grävt. Ah, okej, vi har egna framför oss. Kommer förbi patrullerna. Flash! Haha! Jag har pansat sjukvårdsfordon med uppsutten skyttetrupp. De bekämpade med spränggranat och tog en egen förlust. Där, vi tar och tittar. Gör det uppåt också. Jag vill se. Jaha, de har ju fan täckt in. Ja, ja. Vi sätter oss och tittar på en buske, typ. Fy fan, den där Jespen eller vad fan det var. Jag tror jag var ett stridsflyg som bara flörd för dig. Ska vi se här. Jag vet inte om jag vill röra mig upp. Många vart är med dig? Vad sa du? Vi har ingen med. Är det någon av er som behöver hjälpa någon slag? Jag tror inte det. Ja, som vi har mycket rörelse i den här med helikopter och jävskap. Så jävligt still. Fienden med sitt bepansrade fordon. Då får man skit. Ska inte ge dig morfin, ska kolla din puls. Ja, mål. Men det satt upp sådana skitor på det. Ja, sydöst om OP3. Ja, du är helt okej. Har vi ju en, ett gäng diken, vattenfyllda diken som vi möjligtvis kan röra oss i. Aldrig hamnat i strid. Över öppna fältet där. Varför har ni inte någon medic för? Att det var häftigare. Det beror ju då helt på hur mycket personal det finns i eventuella bebyggelser som är framför vägen. Och hur vägskorsningen blir. Ja. Men jag kan tro att det kan vara ett alternativ som kan fungera. Låga ställningar och krypa över fältet helt enkelt. Vad sa du? Vart jag har trubb här. Jag är bakom nu. Kommer upp. Ja, kommer här. Ja. Monkey kom till mig på en gång så kan vi snacka lite med. Hey.
ska vi se. Det verkar ju mycket fientlig rörelse i området. Strider med bland finnar och ryssar. Känns som ryssarna kommer jaga oss nu, så att min bedömning är att vi släpper Åsa 2 snarast. Även bevakning på HP3. Försöker ta oss upp till nordöstra hörna här. Snabb spaning. Framrycka över, försökt oss ta oss in i skogen. Försöker ta oss på bästa sätt till Åsa 1. Hopp om att vi gör Åsa. Vi fortsätter ganska samlat fram dit. Check. Eventuellt sprunser kan kanske sprida ut oss, ta olika diken över, men det, vi får se hur det ser ut. Så initialt fram, Gustav håller eldställningar norra delen här, eldställningar längs vägen norr. Filip tar bebyggelsen här någonstans, eldställningar österut. Erik är utöver väst, fel, håll öst. Ja. Nej, fel. Erik håller byggelsen här och in mot skogen där vi har ryssar som kommer från. Ja, det är uppfattat. Vi befinner oss just nu, ska vi säga, 0483-0596. Vi är typ på kulle 31 här, så det är rakt österut i stort sett vi går. Jajamän, bra. Vad skulle Filip gå? Filip håller hussamlingen här. Håll observation utöver fältet, se om du kan se bra framlyckningsväg över fältet. Min bedömning är helt att vi måste ut här och in typ över här någonstans. Ja, det låter rimligt. Men vi ser hur det ser ut när vi kommer fram. Ja, så, vi rör oss snarare. Ja, Filip Kalle på mig. Filip Kalle. Malmgren, du hörde allt det där, eller hur? Ja, har vi docker där, jättebra metro. Så vi kan i princip lyssna på vad Nicky säger nu. Vi rör oss till dessa hus. Nej, okej. Tela er, vi ska springa åt helvete. Kommer springa till husen här borta. Vi tar eldställning här uppe. Var befinner vi oss nu? Vi står i princip på Åsa 2. Så vi har haft en jävla bit. Vi ska bort här borta, ta eldställning på en lämplig plats, nordöst, därefter över på något jättebra ställe. Har du tänkt att kolla igenom husen bara? Eller? Erik eller Filip tar husen. Vilken riktning? Där räcker det, tack. Alltså det här är ju inte advanced rooms, så att alla med likadana. Ja, nej men det är bara... Kommer vi komma till de där viadukterna? Min grupp har fått ett par granater och explosioner i ansiktet ett par gånger. Den mest opportuna att slå är egentligen den borra. Kanske inte nu. Var försvann Totte? Ja just det, fan, jag kan inte lyfta någonting. Ja, ja, okej, det var ju lite landlöst. Jag fick lite mer bandage, Lars. Ja, ah, gud vad bra. Ja, vi utgår också mot bebyggelsen. Fan, nyckelskrupp, jag verkar inte ha med det. Det är ingen fånge, det är en film. Alltså, jag ska se. Erik med mig, vi rör oss. Jättebra. Gustav, vi väntar på att Erik löper iväg, därefter tar vi kön. Eller ja, tar rygg på dem. Eller som Filip springer, så då följer vi upp Filip istället. Det är nog lättare. Vi ska i princip rakt österut nu. That's okay. By the way, du någon får dog tag? Nej. Han kommer dö utan minne. Finnarna hittar honom. Nej, men det löser sig. Oh well, vi tar rygg på dem, så framåt. Vad skulle Hedberg och Norberg heta egentligen? Stefan och Icy. Nej, Stefan, just det, han kunde inte. Icy, Icy. Hedberg skulle vara egentligen Metron. Jag har en skulle egentligen vara Stefan. Titta på kartan. Håll upp. Jag har här i fotbollsstadion. Ser du? Ja, fotbollsstadion. Där har fienden helikopterbas. Ja. Äntligen helikopterbas stadion. Österstadion. Jag ville prata om andra. Alla finlandssvenskar är just nu jävligt förbannade på Alexander. Radar ute på öppna fältet här någonstans. Ja. Längs järnvägen, mycket patrull. Stor patrull längs järnvägen, ja. BNP,
PTR. BNP och BTR, pansrad fordon. Ja. Ni måste över floden. Pron är bevakat. Klart. Men ja. Okej. Man kan korsa. Jag kan se någon som går ut här istället. I norr eller söder. På andra sidan krönet. Ja. Ja, det är norr. Ingenting jag var upphetsad för nätet. Tack. Har du någon mer information? Nej. Nu måste jag hitta min grupp. Jajamän. Tack så mycket. Ja, då följer vi i toppen nu va? Ja, som sagt, det gäller det som ja, vi fortsätter. Bara, yes. Lite snabbspan. Ja, men låt det vara. Docker, kom nu. Fortsätt. Ja, vi har lätt som har mycket fi bakom oss just. Ja, så länge det inte knäpper, då skjuter de inte på oss. Har helikopter åt norra, med sina fälter. Vi håller oss en bit in i skogen. Bara ljudet vi hör, eller har vi sett den? Den sitter där som en fet jävla fluga över trädtopparna. Så att, ja, vi håller oss en bit in. Jobbigt faktum av allt. Kan vi se dem, kan de se oss? Nu skjuts det på den så vi borde vara någorlunda okej. Den börjar vända runt. Var det finnarna som skjuts på? Jajamän. Vi sätter oss. Nu ska vi se här där i vägen. Vi kan ta en eldställning här. Hitta en lämplig plats att slåss. Riktning? Ja, nordöst. Om vi har stenar här borta, är inte de bättre? Alltså vi sitter lagom långt in nu framförallt. Vi vill inte ha en backe upp bakom oss. Hitta bakom backen. Där jag passerar dig bakom nu. Sätt dem uppe på kullen för att kunna kolla norrut. Vi håller här bara. Vi dämtar oss om till vägen ungefär. 200. Det beror på det där huset. Är. Eller vänta, fuck. Lyktstolpen tänker jag på. Ja, du tänker lyktstolpen typ 65 eller? Ja. Jag tror, kolla om du har map tools. Jo, den är bäst. Ja, för vi sitter i princip söder om höjd 27, mittemellan 26 och hus. Oh. Jag har ingen aning på vad vi är. Thank you.
Där borta. Ja, kort orientering. Vi har strukit de, både Åsa 1 och Åsa 2. Men markerar ut ny Åsa 1 och Åsa 2. Markerat kartan. Min bedömning är att eftersom finnen rapporterade mycket fientlig rörelse här uppe med både helikopterbaser, radarstation och viadukten där, så min bedömning är att den viadukten får vi helt enkelt släppa. Vi lägger fokus på mitten viadukten. Yes. Ja, nu satt ska vi se, Erik. Ja, Erik eller Filip. Ska vi se, vem fan var det? Skitsamma. En håller här, håller bakåt. En har jag skickat över vägen, håller här. Ni framrycker snarast över, tar er till det här. Målet med framryckningen är att ta sig säkert fram till Åsa 1. Därefter upprättar vi spaning upp mot viadukten och förbereder ett anfall. Så det är bara utgång. Yes. Metro, dockor, vi ska löpa till en skogsdunge söderöver, så följ efter mig bara. Vi ska gå av vägen då, eller? Jajamän. Om så konstigt. Ska vi kolla åt vilket håll innan vi går över? Det är lite skitsamma i det nu läget, va? Någon har inte läst Bamse, hör jag. Nej, men kommer en bil, då stoppar vi den med pansarspräng. Det är lite mot. Nej, precis. Flyttning. Ja, just det. Ja. Ute på fältet ser en massa fordon också. Vi hoppas att alla är obemannade. Ja. Taget. Det ser ut att vara kratrar kring oss. Det är nog safe. Det är så. Fortsätter höger. De blev väl fångade i stridsvagnsminfältet, finnarna gillar så mycket. Bara tittar upp i betonglådorna framme. Det är 72 eller något sånt. Eller, jag tror att... De var 55 också, men jag tror inte att... Kolla nu. Jag vill se. Jo, men det där är bedömt. Ytvis ska jag, så vi bara bryter över. Vi vill smyga lite halvhukat. Se om vi kan. Nej, vi har en annan grupp framför oss. Nej, precis. Åh, oh, fuck, halt fi, syd eller? Nej, någon jävel är syd. Fordon var? Längs vägen, höger. Vad fan, du, jag har infanteri, jag ser höger. Det är väl bajsande. Anslutning till husen där borta. Jaha. Okej, okay, jag såg infanteri. BTR, avbryt. BMP kommer mot oss. BTR. Metro, hitta eldställning där efter pansarfärdiga. Fy fan. Jag vill lite skydd först, om det är okej. Okay? Ja, det var det som var eldställning först. Jag tänker inte ställa mig upp igen, by the way. Nej, men du ska krypa nordväst. Topp, ja, efter mig. Ja, det är jag lite undersam över. Men, Totte. Infanteri som sprang på vägen. Typ hitåt också, jag vet inte om de stod still eller inte. För han ser oss, en balamen ner. 208 ungefär. Ljuset. Det skulle kunna vara solen, jag vet inte. Är det gatorna? Okej. Okay. Ja, men titta, det är norra. Jaha, nej men där. Okej. Okay. Ja, jag trodde det var ljus mellan träden, men det var det inte. Ja, vänta, jag måste sprack. Nej, vänta, nu kommer de här. Vänta, jag måste avbryta. Avbryt. Ner i skydd. Ska vi se, vi tar ställning vid den här grunkan. Ner i skydd. Den effektivaste är väl... Dockor. Är kvar ute på fältet, ja, jättebra. Jag har ingen sikt på vägen om jag behöver ställa mig upp. Ja, nej. Men stöt. Kommer från öster. Förhoppningsvis så ser man BTR:en. Ja, precis. Jo, men det borde du göra. Ska vi se hur vi står.
Där det är... Hej trupp! Hej. Är den fortfarande ute på en drotta eller? Där, okej. Okay. Måste de vara på andra sidan det jävla huset nu? Så, och där... Vad är ni? Där. Egentligen tog det till vänster. Nej, men... Ja, det är typ... Ja, säg 100 meter ner till vägen. Alla riktningar. Skjuta nära, skjuta nära, skjuta nära. Vilken riktning? De framrycker i skogskanterna höger om oss, inom 50 meter. I den här riktningen, bortomför. Från vänster till höger, in hitom bebyggelsen. Kan inte någon slänga en förvälplacerad spräng? Åh oh, fy fan, där är han. Dra dig bakåt, ner i diket. Ner bakåt, diket. Ner i diket. Det blir metrodocker och konsekonsi. Eldställning vid vita huset bakom mig. Följ på Erik, samtliga. Redeploying into that position. Bra, då kör vi. Ja, det var det jag tänkte, men vi kanske backar ännu mer än så. Vänta på att de där grabbarna är kapp. Kolla. Eller ja, i kapp, jag menar över. Ja, vi fortsätter bakåt. Konstigt, konstigt. Ja. Håll vänster om den här kullen nu så ni inte går upp på den. Där eller? Vi ska in, ja det är skitsamma, vi ska runt den här. Det jag menar. Jaha. Så. Kan vi inte försöka ta oss till de jävla husen där nere? Är det mer skit på väg? Skjuta norrut, norrut, norrut. Skjuta längs vägen norrut. Skjuta längs vägen norrut också, var det Totte? Ja, den ser jag. Den laddar spräng eller, nej, pansar spränger nog med spets just nu. Ja. Där fanns det en bete. De kom patrull längs med vägen. Ja, vi vet, tack. Ja, men ja, ja, ja. BTR kommer längs vägen, skjuter jag bara skjut. Ja. Vänta med och skjut när jag sitter här bakom en sten. Vart är Gustav? Gustav sitter på kullen här redo att bekämpa. Ja, har ni pansarspränger laddad? Jajamän. Pansarspräng laddat. Ja, den åker upp i skogen nu, borta vid cylindrarna. Okej. Okay. Samma väg som andra patruller. Ja, den följde skyttet. Vitt hus. Totte, har vi eldtillstånd? Bedömt. Jag ska få en sista. Det där är kanske 300 meter. Den står, kvar borta vid bebyggelsen. Artus to compass, vänta, mäter. Han är huset, ja, säg 300. Yes. 300 och sikta lågt. Eller mitt i. Eller vänta, hur ser du ställer den inte utan du har bara en riktplatta. Platta. Ja, Gustav, vi förflyttar oss österut för att kringgå. Vi har en skyttegrupp som kommer. Ja, jag vet. Också, men vi måste försöka ta oss bort därifrån. Jajamän. Så avbryter vi den, backar. Backar. Inte bekämpa. Inte bekämpa, ner i diket. Ja, Erik på mig. Som fan. Ja, det är därför vi springer. Gå ner i diket och fortsätt österut. Frågan är, nu är klockan pass, dags för passning. Filip lär ju undra vad fan som hände. Mm. Men förhoppningsvis har de sett fordonet. Håller sig lite kylig. Vad fyr är 20 meter? Jag tänker inte våga sända över radion. Skyttar på vägen sydöst. Skyttar på vägen sydöst. Fortfarande? Docker och metro kommer vi ta oss norr över stenarna. Ja, ser dem. Niklas ner i skydd. Vi fortsätter längs med diket, jävlar. Kan visst. Skulle vilja titta uppåt sydväst med annars. Sydväst? Nej, jag sa att jag skulle vilja titta upp. Ja, du kunde göra det. Okay. Ja, hej. Ja, vågat. Totte, skyttarna passerar våran höjdposition nu i stort sett. De har passerat det där ladan, det röda huset. Taget. Så om vi fortsätter röra oss nordöst så kan vi nog passera och sen rotera ner igen.
Sista fyr passerar nu. Ja, då har vi det här. Ja, vi får göra det. Vi får trycka norrut. Fordon? Ja, fordon. What the fuck? Cap. Bar. Håller i skydd. Jag skulle döda den. Bränslebil bara. Fan, det vore ju perfekt att få en jävla bränslebil, skjuta ut föran, använda den som spräng. Det är lite tajt att bara få ut föran, tror jag. Ja, speciellt när det var BTR och jävligt skap. Ska vi springa? Filip. Ja. Ja, då... Det där var något skämma nu. Sen kuta då är det. Ja, från Kalle, våran gruppchef har gått ner och vi tar eld norrifrån. Det är kastningstillfället. Du kan inte säga. Ja. Filip från Kalle Sigurd uppfattat, vi har bedömt 3 skyttegrupper, fientliga skyttegrupper i området, samt en BTR, samt en fientlig jävla tankbil. Vi kan inte passera vägen just nu. Gräv ner er om möjligt, tar till Åsa ett slutkom. Stackars monkey. Ja, gott. Då... Nu är vi pejlad, så vi måste röra oss. Vi tar oss norrut. Springer på fält. Det här var lite öppet för mig. Blir vi på, eller ser vi något här nu? Då är det bara ner på mage, hoppas att gräset jag ser. Stora jävla avstånd. Helikopter kommer rakt där och flyger. Skydd, skydd, skydd. Bara pusha på magen, I guess. Ja, spring. Den har ryggen mot. Jag tror... Nej, fan, vi kan nästan skicka det här ner nu, va? Eller? Nej, vi tar en bit till. Ja, snart har vi kommit fram till UFA. Jättebra. Jättebra, det är sist. Yes, jag sist. Där är mer, Filip. Okej, han tror jag. Jag kommer inte stoppa en BNP. Okej, jag skiter i mitt håll då. Skjut som fan där borta nu. Ska vi inte röra oss nu när de skjuter? Ja, vi rör oss. De andra rör sig. Ja, men vi vill inte sitta ihop för jag har med dem bara. Fortsätt i diket. Vadå, är de sjuka? Nej, men om det kommer... Indirekt eld, då går alla åt om vi står så tätt som du tänker att vi ska göra. Men det är lugnt, ni har mig. Ja, och om du får en granat i huvudet, vad händer då, Docker? Jag får lätt ont. Jag har redan fått ett par explosioner i huvudet. Om jag får be, 2. Alltså ett par. Jag tror inte varför jag bekräftade det. De har inte tagit stryk. Vänta bara, vi är fortfarande... Det är ganska otroligt. Det där är över oss. Det knäppte till. Eventuellt bara... Jag har inte tagit kontakt med någon jävel. Fast på oss. Det är bara eldgivning från syd. Det är Filip som tar över. Det är ju verkar om Filip börjar disconnecta. Jag vad sa du? Bara korsa vägen. Korsa. Håll sida. Vi korsar. Täcka vänster. Klara stugan här bara. Ja, vi ses. Rör oss. Låst. Bra, alla över. Ja, gott. Har vi något schysst dike på den här sidan?
Finns det precis nedanför eller bakom söder om? Eller ja, vänster hade du också. Yes. Alla norr över, nordöst, riket. Rated dog. Ja, yeah. Filip och bekämpade. Please don't meta game though. Mm, är det bekämpad eller nedkämpad? Hur är det nu med termerna? Ja, de är ju termiter. Ja, är de bekämpade alltså påskjutna eller nedkämpade alltså avlidna? Bekämpade, med bekämpade vet jag. Mm. Oh, här tog det slut på dike. Ja, dike. No more dike för oss. Ja, skifta vänster. Skifta vänster. Ja. Bedömt utslagen vagn söder över. Ja, nu lyfter. Nyutslagen eller gammal utslagen? Det ligger en grabb död utanför som bedömt ganska nyligen. Så är helikoptern också igen. Sydväst. Och full pail har de nog inte helt på oss, men ganska bra pail. 061. Jag tror att det finns folk i området då. Fortsätter vänster. Ja, Totten. Ja. Det fortsätter där borta är de andra, norra över. Ja. Helikoptern... Ja, det är skitsamma. Följ efter bara. Vi hör ut med bäcken då. Vi kommer ju röra oss förbi viadukten i stort sett. Ja. Vi får köra på det. Och helikopter ner. Vi rör oss helikopter. Rakt fram här tills vi kommer till floden. Den saktar in och ja, Erik, hur rör oss? Helikoptern verkar Erik, framåt. Nästan vid landning. Metro, häng på. Ja, vi just att ta kön, it's fine. Okej. Ska vi se resten. Följ efter du också, docker. Låter vi Metro smyga sist. Yes. Drar vi på oss. Det är vattendrag också. Jävlar. Ja, Nicke. Ge satchel charges till Malmgren. Ja, jag tror du behåll satchel eller dela ut de här små laddningarna, två till två stycken. Jag kan ta eldställningen bästa. Helikopter kom emot. Flyger, guys, skydd igen. Min ryggsäck är full. Ja, garanterat. Eller Alexander, kan du inte hålla något? Ja, det är chill. Jag har lite utrymme i formen. Ja, men skit i det, då tar jag den då. Niklas gör med den och sen så gör du en till vanliga. Ja. Fortsätt framåt tills vi når... Var lår du någonstans? Jag tänker lägga dem i ryggsäcken på oss till. Ja, men jag har ingen ryggsäck. Jaha. Det är det. Jag har ingen ryggsäck. Okej, jag har inte heller någon jävla plats. Malmgren tar dem där. Så, bra. Då har vi fördelat det där. Ja. Det som ligger kvar på marken där. Va? Ja, men det är Malmgren som ska ta dem. Ja. Okej. Jag kan... I värsta fall kan jag bara dumpa en... Dröb. Ja, jajamän. En kassett. Yes, här. Jag tror kommer vi fortsätter östra. Ja. Ja, min bedömning är ju att Filip är utslagen. Ja. Så att vi har ingen anledning att röra oss ner till Åsan. Jag ser genom, ska vi se, i skogspartiet här fram ett jävla en construction site. Den här. Han lägger den här grejen. Någon av de fyra husen. Ja, det här kanske.
det ser ut som kanske, ja, jag får se. Men vi rör oss fram dit, se om vi får span på viadukten. Då med parten stannar ner, vi skickar upp en observatör i topp. Ja. Se vad fan det ser ut. Så att vi tar oss fram dit, håller runt om skydd med en observatör från Filip. Check. Nej, fel, från Erik. Erik. Ja. Ja. Erik tar täten. Ja, mot bygget. Ska vi se. Var såg du bygget nu? Jag ser inte. Här, rakt 80 grader rakt öst. 80 grader rakt öst. Ja, då rör vi oss. I den jävla gräddvispen uppe då. Jajamän. Bort. Ja, jag vet det. Vi följer efter nu. Konsekvenser. Som sagt, avstånd vinner vi på. Kamlocker. Fanns det en bro eller? Nej, det är ju plask. Tänk på efter ni får blöta skor att när vi byter strumpor sen så ni inte får trenchfoot. Vi jägar väl stövlarna på oss. Precis. Inskri. Ja. Men efteråt byter ni fucking strumpor på ni trendfoot så är det ingenting jag kan göra åt saken. Allt ni kan göra då är att försöka hålla fötterna torra. Och det kommer jag inte kunna garantera att ni kan göra. Ja, hörde. Och jag tänker inte skära vårt död hud från era fötter bara för skojs skull. Där är den. Fortsätter framåt. Ja, precis. Det verkar inte vara någonting i den här byggnaden. Om ni inte kan hålla fötterna torra. Jag håller upp här. Erik är framför. Eldställning är... Ja, docker och eldställning söder över. Jag tar norr. Vilken processor har du? 4770 på i7. Håller inte en på att bli... Jo, men håller på att bli ganska gammal. Ja, men den ligger fortfarande typ topp 10 när det kommer till processorer ute. Jo. Så då ska jag köpa en ny processor, eftersom det är en 1150 port så måste jag köpa en ny moderkort. Jo. DDR3 eller 2 då? DDR3. Ja. DDR2 får inte plats med mitt moderkort. Fördelen om man köper ett moderkort, eller problemet om man köper ett moderkort så blir det DDR4. Så då måste man köpa inte bara du vet processor och moderkort, utan då blir det en processor och moderkort och ramen. Ja, vi kan ta och pusha fram en bit. Yes. Okej. Okay. Då kommer sekund. Men i nordöstern. Snabbt efter det kan du köpa en liten moderkort. Alltså jag kör ju på Maximus Extrem 6, eller Maximus 6 Extrem, så att den, det modkortet är jävligt snabbt som det är. Eller så alltså, har du en M2 SSD? Vad sa du? Eftersom mitt 1080 inte fick plats i tornet så tog jag avbiten till hårddiskmetallen och klippte av den. Och där jag har floppediskar, platsen. Där ligger nu min HDD. Bort över. Cause, du vet, får du inte plats automatiskt får man göra det själv.
Ja, Erik är framme i huset för 45 sekunder där, så passerade en BRDM på vägen. De har precis passerat vägen. Den är mysig. Vart är BDRM? BRDM passerade höger till vänster. Fortsatte in i den riktningen. Ja, och norr över. Okej, det där är alltså... Fan, har vi för ljus där borta? Är det solen eller? Bockar du? Eller kan vi ha någon som kollar vägen precis bakom oss kanske? Är det någon annan som ser udda ljuseffekter typ 35? 40, det är lyktstolpar. Det är det? Jajamän. Okej. Okay. Det är massa femmor för mig. Vägen bakom mig. Erik bara drog snabbast vägen över fältet, så det är väl egentligen detsamma typ. Det är väl lite det jag känner också. Eller... Om ni kvarstannar här, håller fältet, jag går fram, samverkar, ser vad vi har för span. Jag hänger på dig, Tata, som de inte har en medic. Nej, häng kvar här med din grupp då. Okej. Vilken är... Stav med min dator. Har vi inte? Okej, ja. Oh well, vi löper. Metro och Docker kom efter nu bara. Det var jävligt uppmärksamma. Let's do a diamond formation. Ja, jo, sista biten över vägen blir full bruta, bara springa. Jaha, ja. Hade vi gått höger hade vi kunnat... Ah, ja. Okej, okay. Whatever. Tryck på. Var det byggnadsplatsen eller trevånings? Jajamän. Där håller vi upp 3 sekunder. Fort som fan över. 3 millisekunder. Då... Diket, ner i diket. Gustav, du kan köra här docker, lilla huset. Docker, Metro, kom. Vi tar lilla huset. Det är en BRDM på vägen. Kan någon sätta vanligen? Riktning norrut. Den passerade bortåt. Jag tror inte det såg inte ut som han såg något. Ja, men den vände igen. Gjorde den det? Ja, och det den kan man sätta vanligen. Så att vanligen observatör på taket. Ja, ska vi se vad du... Du vill nog till Metro. Du får sitta här och skjuta bortåt. Yes. Om jag kan. Ja, jag vet inte om jag har råd. Ja, jag kan verka härifrån. Peka vart kartan vart vänner. Nej, precis. Docker, du ska inte sitta här uppe. Hitta lagom. Alltså, hitta skyddad plats här på undervåningen. Ja, det är... Om det finns någon egentligen. Jag står här. Ja, det blir nog jättebra. Fan vad jag är FPS. Ni har inget PS-skott på gruppen. Svar nej, tror inte det. Nej. Ja. Svar nej, jag har inte det just nu. Vi har Malmgren som observatörer uppe. Så att, du är ganska viktig. Du spränger bossen. Jag går upp och kollar med Malm. Gör det. Jag gillar inte. Nej, inte jag heller. Alltså det här huset är jävla sånt. Oj, ja, det var, nu vart det lite ryckigt det här. Det var lite underligt. Vilket är otydligt på kartan. Oj, det var öppet också. Där uppe, ja. Så den här viadukten är den vi siktar på. Så att det är otroligt jävla att vi rör oss. Bara verka rakt framåt för att väggarna är för dem. Det blir roligt. Vi rör oss syd nu. Planen för början. Vi får se, antagligen, ja. Det är bara 100 meter till vedukten. Ser du något, man? Nej. Det är ju öppet överallt. Såg inte BDM den där gången. Jag tror inte det. Jag verkar ha kört vidare igen. Släpp radion för spröten sticka upp en meter ovanför. Åh, oh, nu kommer BRDM längs vägen. Metro. BRDM längs vägen. BRDM längs vägen. Ska jag skjuta eller ska jag bara vara färdig? Bara färdig. Backa gärna tillbaka lite så märker jag om ni skjuter mot oss. Trubb. Jajamän. Jag tänkte jag går in i andra byggnaden, det blir bättre skydd för mig där. Ja, det blir nog jättebra det. Jag kommer in. Docker kommer in. Docker, du är kvar, stanna. Stå still. Det
den gubben går till den in. Va? Stocka då! Stå still! Ta skydd! Han är inne i huset. Skrik åt honom, ta skydd. Va? Jordan. Att du ska stå still och ta skydd. Fordon skrev det igen. Vägen. Skjuter han, skjuter vi. Han kör förbi. Verkar ha passerat. Ska vi se om han vänder om. Var bakom ska man kan få syn. Vi ska stå här. Där kan jag inte. Bakplås kommer inte ta. Fortsätt det där va. Vårt håll eller deras håll? Söderöver. Åh jävlar, ja där har vi en. Vi ser här. Man kan inte dra va. Jag inte gillar de här kikarna. Det är en ryss som står post ser det ut som. Ska vi där. Där. Ja men okej, det är vid vikten. Rubbe, ska vi vid det här huset? Eller det här huset? Eller det du, ja det där, precis. Aha, just det. Nu ska vi se, vi har FI som får post. Ja, där. Cirka 300 meter söderöver. Ja, där. De här polsk... Vad fan, tjeckiska... Metall, ja. Yes. Ja. Erik kvarstannar här. Trubbar är öppen. Ja, ah, jag är här uppe. Vänta, kommer ner till dig. Ja, men kolla, du kan titta själv här borta. Mm. Rakt söderöver. Jag pekar så. Typ lite högre än där. Där har du en post som spår. Ja. Med taggtråd och grejer. Japp. Yes. Vi har bedömt en BRDM som patrullerar fram och tillbaka längs vägen också. Mm. Det... Värt är att om vi går österut härifrån, rakt in i skogen här, så kommer vi till plats 2. Ja, nej men... ja, jo det är typ det. Vi ska framrycka... bara här, längs den här viken, ut på järnvägen, försöka få ögon. Har de skyttar ovanpå järnvägen, då blir Gerge spräng ovanpå dem, nedkämpa fram med farbanden, släpp ner och dras ur. Har de inga, då försöker vi skicka fram farbanden i skydd, grålandes mellan järnvägarna fram. Släpp en satchel på norra delen. Tillbaks, vi försöker... ja, vi kör så initialt. En idé vore att trubb... P-skottet då på det, förverkat eller? Nej, det funkar. Ja just det, ska vi dumpa radion eller vad tänker vi? Ja, jag lämnar här våra där uppe. Jag tänker att det ligger en där, jag kan ta släppa min så lika gärna. Om vi inte ska ha mer. Schysst om vi hade med oss fram, kan vi... om vi bara typ lägger en på sändning eller någonting och så... då tror de att vi befinner oss här. Då kanske de kommer att bomba sönder den här skiten medan vi dras ur. Men... Nej men okej, ha på eller släppa, vad du, tror vi? Ta med... nej för jag kan ta med en. Ja precis, så jag släpper min, du tar din. Ja, släpp okay. Den. Fordon. Fordon, ja. Oj, du. Vänta, jag ska gripa in här. Lastbil. Oh, de har stannat. Jag har skjuta. Nej. Vänta, är de avsättning? Det är en bränslebil. En man. Ska vi skjuta? Nej. Speciellt inte det. Ligg ner. Skjuta lite. De kommer inte att märka något. Nej, då skjuter vi dig samma. Ja, vi ska hela dig då sen. Håll käften.
Hör oss. Han är ute och pissa. Och vi... Fuck. Ja, visst. Från Kortvik. I skyllingen. Han sitter upp, han kör. Ja, då Kure, du som är så duktig, du springer fram och lägger, tar eldställning i pisshögen. Nej. Skjuter ja, dig. Vi framrycker. Ja, vi framrycker. Jag går och hämtar Erik. Erik till mig. Ja. Samtliga. Jag ser gropen här. Nej, jag löser här. Följ på topparna. Ja, Malgan är här. Vi rör oss. Det är bra. Vi tar kö på Gustav. Ja. Fan, han ska ha en jävla pisspaus. Det var lastbilschef så. Mm, han gick ut och ställde sig vid en buske. Mm, jag vet. Jag var så här när jag var på. Ryssar behöver också fjöla. Mm. Jag tänkte att vi skulle ha haft ett ljuddämpat vapen, kan ju bara plup plup. Det är inte GoldenEye. Jo. Det låter ganska mycket och det är ett värn typ 100 meter i typ. Why am I always the last one? Mm, hur var det här med att inte hålla information för sig själv, Nicke? I am not Terry. Ja. Allt i skyl, Totte observerar. Allt. Skyttar patrullerar på väg hit. Två stycken. Det är alltså den här. Ja. Rör sig i skogen eller på järnvägen? Jag är här uppe ovanför er.
trubb och skyttarna passerar dig. Jag har inte sett något. Då kanske de gjorde halt framför oss. Jag ser liksom inte. Nej. Men kort orientering, vi kommer kliva ut på banvallen nu. Söker ni kämpa de skyttarna som befinner sig därefter. Med haspa slås fram till bron, sätter ner en sprängladdning, dras ur österut. Typ simma över vattendraget, försöka ta oss till Åsa 2. Har vi Nyåsa 2 österut, check. Förbered en GG-skytt med sprängladd eller spränggranat, typ bekämpa eventuellt mål vid viadukten. Därefter ladda pansar sprängbrett, ta den här BDM när man kommer. Så att vi kör fan snarast, ja. De har vänt. Ja, gött. Så, ja, trupp, vi rullar nu. Ja. Ja. Om 30 sekunder, go. 30 sekunder, go. Se, om jag tror. Ja, ja. Du, var du får ladda. Var du efter? Antagligen spön. Ja, precis. Järnvägen, bekämpa. Nedkämpa de två personerna. När skulle jag skjuta den som är? Om det behövs sidkontakt. Yes. Jag försöker hålla mig nära. PS-kontot. Nu så kommer det smälla. Det är fi... Kommer det smälla så? Vänster eller höger om oss ja. På... Ni... Höger, söder. Jag går fram, täcker rygg. Yep. Följer på. Kvarstanna här, eller ja, när jag skjuter på dem, bredda, invänta spränggranaten från Gustav. Ja, vi ja, nej, vi, de ska. Ni kan avvakta, eventuellt, de verkar hålla post där också. Vi försöker få fram gear igen, lägga en spräng. Ja. Lyssna på totterna. Jag tror. Ja, trubb. De ta, avvaktar med ja, så här, ta... befinner sig fast post på bron också. Fram, bekämpa med gear-spräng. Ja. Ja. Håll om dem, jag tror så ska vi få avstånd. Omgång rövas. Vi sitter där. När ni ser GRG spränga, då får ni fria avgivning på alla mål. Jag bara en spränga som vet. Yes, that's fine. Där. Ja, jag ser den. 250 meter bort. Är det där? 250, yes. Yes, ser du? Då ska vi se om vi metro kom bakåt. Den här vänster om stenen. Ska vi bara kolla bakåt. Där ser klart nog ut. Jag bara... På skytten. Då har vi bron. Eller? Ska vi... Ja, precis. Du kan i princip sätta den i... Jag pekar. Bro. Oj, vad shit du pekade den blev. I, ja. I princip, sänk skytten med spränggranaten. Ja, han som står på den allra högraste bjälken. Är det en hög? Vänta, jag är precis bakom den. Ja, du har tre bjälkar. Den tredje från vänster skjuter du på. Tredje från vänster, yes. Yes, och det är ungefär 250 meter. Ja, då får vi hoppas att sträckplattan är rätt. Efter GRG. Mm, kan det vara. Ja, Totte, är vi good to go och skjuta när vi känner för, eller? Yes, redo. Totte. Ja. Har vi klart att skjuta? Ja. Jajamän. Fria ledning. Ja. Du kan skjuta när du känner för dig, jag tror. Var klart bakåt. Skott kommer. Ja. Alla Kalle från Kalle Sigurd. Vi är uppfälld. Vi bekämpar nu bron. Alla Kalle, alla Kalle. Den är vi här, eller? Vi har bekämpat vi är, och vi kommer dra oss där kön håller. Fan, tar jag bort den här jävla säkringen på mitt vapen? Den är aktiverat. F. Mangen skadad. Var är det? Han är ute mellan rösten. Ja.
Malm blir skadad vänster. Bil, ja. Jag springer ut vänster. Tog de vägen? Är civilt eller? Nej. Spräng skiten. Det är en jeep bara. Terräng för fan, vi måste fram till bron. Framåt nu. Ja. Passera framför. Skyttar där framme. Höger sida. Spräng ett vänster bakåt och ut. En bekämpad, en höger om bron precis. Ja, tryck på framåt. Fortfarande en höger om bron. Ja, framrycker. Gå mellan. Vänster om dig. Gå inte höger. Nej, det är precis det jag inte ska göra. Fortsätt fram. Mag. Ja. Lägg mig ner. Ja. Från vänster. Framåt. Ja. Helvete, jag får inte stå. Jag går vänster. Ta oss in i skiten här till vänster sen. Ja, där finns skit där. Ja, precis. Attack helikopter, vad fan är det där? Jesus. Jag vill till skit nu. Ja. Jag är fram en jättebit här. Kom sen. Ja. Vi har stenar fram. Bra utgångsläge. Jag ser bakom. Någon skit höger. Jag går till docker. Ja, jättebra. Vi tar eld från någon. Jag ska försöka hitta resten av gänget. Då går med vänster. Jag är i buskage framför. Ska jag titta höger nu? Åh fan, träffa. Fan, här har vi övriga grabbar egentligen. Och jävlar, Hind bakom oss. Tack, helikopter bakom. Japp. Oh shit. Fan. Ja, där var jag. Jaha, där. Oh shit. Träffar vi så, eller? Ja, jag är helt okej just nu, tror jag. Tror jag fick skytten, japp. Jag passerar bakom. Ja. Passerar bakom också. Har vi inga pengar? Nej, vi har inget. Är de nära bron? Jag vet inte var de tog vägen. Har de gått ner hela gänget kanske? Impuls är okej. Där. Åh, fy fan. Jag ser dem inte nu, bara för det. Malmgren hade spräng, eller satchels. Ja, GRK, fortsätt pusha framåt. Vi tar vid brofästet så kan vi göra en bättre bedömning. Akta vänster också. Ska vi ta västerstenarna eller ska vi gå? Vi ska mot brofästet. Okej. Okay. Åh, fy fan. Här är vi egna. Hallå. Ja, vi ska springa. Fortsätt efter de här grabbarna då, bakåt. Vi ska till Åsa 2 nu. Österut. Österut, yes. Yes, pansar färdigt. Pansar färdigt. Pansarskyttefordon från öst. Akta nu. Fan är det? Vänta, jag kan kanske verka med min... Oh jävlar. Gott kommer. Den funkar fint. Så, hur mår Metro? Metro mår inte jättebra. Han lever, jag ger CPR. Men det är ju för fan inte... Hallå, han har hål i huvudet. Nu får du ju ta och tänka efter. Vi plåstrar... Ja, nej, jag gör det. Släpp honom, han är död. Han är död. Jo! Ja, då ska vi... Fuck. Vart har vi hans... Så. Dog tags. Där. Tänk.
Behöver du att jag tar någonting? Från, nej, ja, jag har allt. Så, vi fortsätter till åsarna. Ja. Yeah. Övriga är bakåt här, vi springer upp och mäter upp. Whatever it was. Fan mycket. Du har inte blivit träffad va? Snyggt jävla skott, by the way. Hallå, hallå. Är du ensam kvar eller? Ja, Niklas dog. Ja, då tar vi oss till åsen. Jag öster över. Du kan joina oss om du vill liksom. Ja, jag gör det när vi är lite skydd. Oj, vad det satt ihop. Bara hög fart. Vad blir det här? Öst, sydöst. Som sagt, alltså så fort... Fan, jag tror inte vi vågar springa i blötat här. Nej. När vi passerar stenarna så pausar lite hur du kan joina, Erik. Ja. Faktiskt så fort Nicky dog så sprängde jag av mina, för jag tänkte fan inte där med båda. Ja. Jag fortsätter en bit till. Vi kommer ikapp. Ja, precis min tank. Helikopter ska vi lägga oss? Nej, den är långt bort nog. Håll er in en bit, in en bit i skogen här bara. Ja, drona är riktningen. Ja. Totalt fucking. Han åker den där, jag ser inte alls helikoptern åker. Nej, han tittar norrut, det är bra. Vi har en jävla... Hej, nu är vi skydd. Okej, fortsätt. In mer i skogen bara. Alltså inte för den som är den trupp, men jag tror att du är högst kommandot. Ja. Vänta på mig va? Det är ingen fara. Vill du ha 10 meter spacing nu? Vi ser, det låter som att det närmar sig någonting. Så hitta skydd bara. Vi ser, han är väster om oss. Han har vänt. Vi kan fortsätta. Hål till hål. Han verkar cirkulera söder och västerut, eller söder och norrut, fast väster om oss. Ja, men det är fine. Fortsätter sydöst då. Jag tar med några stenar till. Ja, precis. Det gör det. Fortsätt en bit, han verkar svänga österut däremot. Ja, det gjorde han. Mycket riktigt. Så håll isär er lite nu. Ja. Yeah. Där kom han igen. Han är rakt öster då. Kommer upp norrut. Börsa på. Ja, jag är längre bort. Vi har hittat vägen nu. Helikoptern vänder upp mot oss nu. Ja. Fortsätt in. Vi ska hålla sydöst nu. Det är bra på. Ja, ja. Break, ska vi se varför jag väger så mycket. För en GRG. Ja, precis. Ja, just det, jag har ju två skott till den jäveln. Kör så. Det är lika bra att ha. Oh well. Nej, okej. Hurra då.